Du begärde en ändring och då är det en Limantria som har varit inne och gjort en merge. Och så står det ett märke här, merge JS. Och då betyder det att han har kört den här gadgeten. Jag pratade ju förut om man skulle visa gadget. Och det tror jag att jag har. Så att om jag gör... Nu ska jag se, jag håller på med herr Carl Smith. Och det var också en grej med den att jag tror du valde fel artilleriregementet. Det ska vara den. Och jag gjorde då sa jag att den här är lägre rang. Och tittar vi på folkbokföringen, den där ska inte vara där. Den ska vara där nere, för den pekar rätt. Det är jag som har lagt in den. Och tvåkammarriksdagen, vet du fan om den är rätt eller fel. Den säger, den har, det har varit ett namnbyte på den där. Svea artilleriregementets församling, den är fel. För han går och föds i andra Svea artilleriregementet. Och här har jag gjort en furing. Och det är väl sånt här som jag hade velat snacka med, men ni verkar ju kroniskt svåra att prata med. Det är att det objektet har fått ett namnändring och det ser man om man går in på Upplandsartilleriregementet, så har den här personen sagt att 7 december 1904 så bytte den namn. Felet med Wikidata då, det är att om vi lägger in någonting i här nere i Wiki-världen, så tar den bara namnet på objektet. Den tar inte vilket tid det är. Om vi däremot lägger in den i en mall som heter Faktamall VD, då går den ut och kollar vilket namn gällde vid den tidpunkten. Men där är alltså vi feldesignade. För där skulle man brukar prata om don't repeat yourself. Gör bara mönster och ska man göra det så nära kärnan som möjligt. Nu har de gjort det alltså på svenska Wikipedia. Då är det ju 300 språk till som ska göras. Men nu står det ju rätt här i artikeln. Jag tog inte med den då som källa för födelse. Det är bara 2 och 3. Och det här är ju då... Det här är ju också en semantisk grej. Är ju då samma grej. Så i den här världen när jag klickar nu, då kan man se då att det var en redirect och då var det här Upplandsregementet och den var jag inne och ändrade nu. Så jag tog och gjorde om det här objektet så att det har en Wikidata-grej. Men det jag tänkte visa då, det var inte det, utan vi säger att det här är den här gubben. Ducke, ducke, duck. Och då gör jag en duplicate på den. Och nu har vi två. Så nu har jag dels den här som är 92 och sen har jag den här som är 779. Och vad man kan göra då om man har den här aktiverad, det är att man gör så och så försvinner dubbliceringen. Så den här blir nu den och då kan man kanske se omdirigerad från. Jag har massa tillägg här för att validera mot. Men då blir det en omdirigering därifrån. Klicka på den så kommer jag dit och det gör jag bara för att vi säger redirect now. Och om man in och tittar på VIS-historiken så kan man se att en omdirigering med merge JS. Och jag tror att anledningen att jag kan ha merge JS är att jag har gått in här och sagt att jag vill ha en finess. Vissa gånger lägger man in det i en commons-fil, men andra gånger, där har vi. Så då klickar man i den, så får du det skriptet. Så det här är massa sådana skript som är bra att kunna och tänka på. Och det var det man skulle kunna visa er. POM. Och det andra är ju det som jag har tjatat om då, att man kan aktivera egna grejer. Och det som jag tycker är då så snyggt som kan vara svårt att fatta. Dels är det här att vi jobbar med de här ShapeX för att validera saker. Dels kan man lägga in den här raden så att man får se Q-nummer och P-nummer. Det är 100 gånger bättre. Drag and drop var den jag sa förut. Duplicate som jag gjorde, det var för att jag hade det här. Så en kille som heter Magnus Manske som har gjort det.
consistency check. Den kollar att är pappa länkad till barn så är barn tillbaka och så vidare. Va? Det här är den som gör att jag kan validera mot ett schema så att jag kan säga att ska vi ha en riksdagsmedlem då ska de ha det och det och det och det. Funkar sådär. Det där vet jag inte hur det funkar. Det var någon som sa att vi har så här en weekly newsbrev som berättar. Wikidata Trust, den visar vem som varit inne och redigerat på ett ämne. Har den här killen gjort då. Authority Control, den går och hämtar. Finns en menyval ute till vänster då. Så den går ut och kollar. Så om vi tittar på herr Schmidt här. Nu vet jag, tror jag redan kollat den. Så har jag ett menyval här ute. Och då går den och slår på VIAF. Och då hittar han A. Schmidtsons. Men det är ju inte samma gubbe va. Här säger den. Nej, det där ska vi så. Nu ska vi se. Nu kör den där. Och nu går den bort och söker i VIAF efter något liknande namn. Frågan om det funkar eller inte. Här är en annan grej som är så intressant va. Det är mix and match. Och då har jag, den har jag checkat för. Och då är det så att jag eller någon annan har laddat upp en egen katalog. Har liksom extraherat ut hela Alvin. Eller i alla fall 74 000 grejer. Och då är Alvin är 32 215 är matchade. Och här är preliminärt matchade. Så det betyder att här har någon laddat upp och sen så kör man ett program och så kan man då vårlösen, frihetlös, är det samma sak, då kan jag säga confirm. SLT Studium, studium runt information, det är ju inte samma sak. Eureka County, det borde ju inte vara samma. Glyendal, Gyldendal, det skulle kunna vara samma va? Så då betyder det att antingen det är en organisation. Och det här är ju så jättedåligt. Men det som är bra här då, det var att de hade en VIAF-länk. Det är inte varje dag de har. Så funkar inte den då. Så bra var det. Och det var den. 1-3, där kom den. 1-3-6-2-4-6-7-0-8. Så Gyldendal 1-3-6. Och då har ju vi VIAF här nere va. Där, det är inte samma. För det är norskt. De har jag faktiskt konsultat hos, tror jag. Nu ska vi se. Vad var det där då? Danskt. Vi frågar, har de gjort rätt då? Så om vi går till det norska här. Så är det den som det borde ha varit till då. Om vi ska tro på Alvin. Och då är den redan kopplad. 1010. 1361. Så då har de dubbla här. Ja, här är ju sådana grejer som är så dysfunktionella. Och när ni inte börjar köra med backlogs och prata med varandra. För här har de då kanske dubblerat den då. Så här har de 1010 norsk förlag. Och där har de gyllene då. Så det här är säkert samma då. Så den, på det norska förlaget så säger de att det är lika med 708. På det där. Nu snurrar det i huvudet. På den där så säger de att det är samma med 708. Så då är det en dubblett. Och då kan jag säga att det här är. Nu ska vi se. 1361. Då har de dubbletter hos sig. Och det, då har jag gjort faktiskt så att. Nu ska vi se. Är det här rätt nu då? Nej, det är inte rätt. Men de säger ju att de här två är samma sak. För de länkar till samma VIAF. Och då säger vi också att det är samma sak. Och då blir det så att när jag går in på den här. Då kommer den att gnälla. Singelvärde har visat upp. Vi har en massa regler för olika grejer. Så vi säger att Uppsala universitet Alvin P6821. Den ska bara ha en unikt värde. Så det vi har börjat implementera nu är att det ska vara singelvärdesbegränsning.
Och sen så gör man då när man har detta singelvärde. Nu vet inte jag om ni har de här grejerna inlagda, men man kan få upp här. Kan man få upp saker, och då finns det en liten sanitetslista här. Överträdelse på 6821. Men felet är ju här, för jag hade då en dialog med, jag satt och käkade lunch med Alvin, men det är alldeles för sent. Det här var 4-5 år sedan alltså. Och sen har jag då pratat med dem att man skulle liksom ha en dialog, men det finns inget intresse. Så det jag känner igen det. Nu ska vi se, pom pom pom. Där ska vi se. See if we can connect all typed species. Ja, här var en cool grej jag tänkte göra. Är att Uppsala universitet har Linné-samlingen. Så de har första typföremålet för en sak. Och det har inte vi i Wikidata. Så här är första insamlade objektet av arten Papilio ulysses Linnaeus. Vad det heter. Då är det så att när man har en typed specimen så är det den som avgör om det kommer att vara flera arter. Så hittar man en till och börjar bli tveksam, då går man tillbaka till den här. Och då borde ju det finnas, som jag skrev här. Och det här gjorde jag då alltså 2018, tror jag. Kan det vara 2019 då, står det här. Men det är som att skrika i mörkret. Så här har man då tanken som jag hade, var att vi skulle knyta ihop det här med alven. Och det hade ju varit coolt, va? Men det är ju alldeles för trevligt. Så här skapade jag 6821. Det var på den tiden jag orkade göra. Det var 2019 så skapade jag Alvin infon. Och sen så skapade jag en grej där jag ville ha en dialog med dem. Nu ska vi se om det kommer upp här. Sluta köra det här verktyget. Där. Question. Så här har vi då frågor med Alvin. Och med Almin har vi då så att det här var saker jag ville prata med dem då 2019 om. Och då finns det nog duplicates. Där har vi potential duplicates, query in English, query in Swedish. Så här går jag ut och söker en spakel, hitta alla ställen där det finns flera grejer. Nu har vi efter det här har ju kommit med de där reglerna, så då kan man ju faktiskt bara gå in och titta på den rapporten som skapades här, va. Så då har vi då single value valuation. Så här har de troliga dubbletter. Jag vet inte. Eller skit hos oss. Lars Nilsson. Kan det vara samma gubbe? Hagberg. Det där verkar ju jävligt mystiskt om det skulle vara samma gubbe. Det är inte ens samma där. Ja, men det ska det inte vara. Carl Peter Hagberg. Här är nog skit hos oss. Då kan man direkt då, när jag har de här trust installerat, så kan man då gå ner och kolla här att det är säkert jag som har gjort det. Lars Nilsson och Hagberg. Varför tror jag att Lars Nilsson skulle vara rätt då? 29-24. Då tar jag bort den. Så. Och här är också, det var faktiskt bra, Svenska Akademin och handling. Vi har ju, akademin så har vi ju skapat, eller jag har skapat en egenskap då. Och nu har de jäklarna då kastat runt det. Nej, den kommer upp. Det var ju, och det här är ju muppigt då med en pop-up-sida man länkar till. Men ja, det är säkert någon som har tyckt det var bra. Och där skulle jag vilja ha, litteraturbanken har ju, vad heter det, Mats Malm som jag pratat med två gånger som ordförande. De är duktiga på litteratur. Ska vi se här, om vi går till gubben här nu då. Lars Nilsson var fel, va? Så har ju de gjort samma som, de har en kille som är duktig tekniker. Så här är vi på Carl Peter Hedberg. Då har jag det här pluginen som är en Entity Explorer. En kille i Australien har gjort. Och då kan jag gå ner och titta på litteraturbanken. Han borde väl finnas med där, tycker jag.
kungliga arken. Nej. Här är ju då en slagning. Nu står jag ju på vilket dataobjektet då. Men om vi tar Strindberg då. Då har vi gjort så att vi har sagt för litteraturbanken att nu finns ju det egenskapen på det här. Så klickar jag på den här så får jag upp litteraturbanken. Trodde jag. Där kommer här Strindberg. Och då har Strindberg med säkert litteraturbanken här nere. Och här gillar jag inte när folk gör så, utan det är bättre att man har namn. Det är det som är bra, att vi har unika nummer för egenskaperna. Men sen när de börjar byta och säga att det är författare i det, man vill ha alla som hänger ihop på samma ställe. Annars blir det jobbigt, är min känsla. Särskilt när det är så här mycket då. Så här kan vi se att han har tre stycken, och det här är säkert felgjort, börjar jag tro. Nej, de har gjort skit. Strindberg har lagt in tre gånger i KB. Jag orkar inte ens fundera över om de skulle kunna ha. Men om man kan gå in här och så kan man hoppa ner till litteraturbanken som vi borde hitta. Och det borde vara i bokstavsordning. Uppsala roman, litteraturbanken, och är det faktiskt i bokstavsordning. Och då hittar vi den gubben där. Och då har jag gjort så att det där går till själva webbsidan och det där går till API:et. Och då kan vi ju se hur Strindberg ser ut här. Och då har de lagt längst ner här. Så de har ett bra API, det går att köra notebooks mot dem och hämta. Jag har en sån här synknotebook där jag går och hämtar det hela och ser om det är någon diff. Idag har vi mer kopplingar till litteraturbanken och de till oss än de har till Kungliga biblioteket. Jag har försökt få igång en dialog med Kungliga också, men det är lättare än att det. Och här har de väl gjort lite fel, va? DefPlace label. Det de ville ha här som var lite kul, jag tror att de faktiskt har DefPlace. Jo, men de har... Nej... Vilket data behöver. De har bara koordinaterna. Ja. Utan det de ville ha egentligen är, vi säger då, och det här är ju också så här grejer som man måste mogna och börja jobba med grejerna. Att de ville ha den gatan där Strindberg dör. Han på vid Blåtornet. Och jag vill ha, numera vill jag ha vilken våning på Blåtornet han skrev var. Så att om man håller upp en kamera och går på gatan så ska du kunna slå i vilket data och säga, visa mig vilket fönster som tillhörde en våning där han bodde. Men det roliga här är ju då, man får ju vara glad om småstegen, det är att de säger att Strindberg är samma som Q7724. Det här kommer jag inte ihåg vad det är. Det där är ju till kvinnobiografiska och det här är SBL. Och det hämtar de från oss. Det är inte... Så gör vi fel, jag har sett det, jag har nästan testat det. Gör jag fel hos mig så blir det fel hos dem. Så tittar vi på Strindberg-gubben där nu då. Då har vi honom och jag kan nog också slå på det här API. Och då säger vi att litteraturbanken så heter han Strindberg A. Men då kallar jag det här en tredjeparts länk. Och då kommer den också med upp i det här verktyget. Så då om vi går till gubben. Riktiga sida, litteraturbanken, var det det hette? Där har jag. Då går vi till webbsidan då. Och då kommer det upp en liten ruta här, förhoppningsvis där. Och den är faktiskt populerad från oss. Översättaren Läckesson har ingen aning om det här, för det är deras också. Det låg på ett annat ställe förut, men de flyttade in det. Och det är ju sånt som händer och då är det ju bra. Litteraturkartan vette fasiken om vi är den. För den gillar jag inte, för den är felgjord. Den jobbar med... Det här blir någon typ av... Här är väl de platser han har. Men de har liksom inte en kunskapsgraf i botten.
utan de sätter, det är det som är felet om jag kommer ihåg rätt, att de sätter en punkt och så gör de det här. Jag tror jag skapade en egenskap för litteraturkartan. Men jag tror deras initiativ har dött lite. Så det här är objektet, att det är ett program, och sen så har vi en Wikidata-egenskap som heter litteraturkartan då. Och det är väl jag som har gjort det mesta av den. Nej, den som lägger upp det brukar göra. Här är jag då. Så vi hittade på då att ja, så då heter Brängsegården är nummer 7 här då. Och då skulle ju den här Brängsegården inte bara vara en textsträng, utan det skulle ju vara ett objekt av en viss typ. Så nu tror jag att det var nog det som var fel, att det här blir en koordinat bara på den, på kartan. Men det borde ju vara en koordinat kopplad till, är det byggnad, är det någonting, alltså liksom mer en kunskapsgrafslucken då. Så här finns den här kära gubben då. Och går vi och tittar på den gubben, så kanske vi kan hoppa bort till Wikidata om vi har tur att det här är gjort. Så, och då kan det vara att jag satte litteraturkartan på han. Men det blir ju fel. Ska jag se, gravstens inventerar där. Det där är ju lite geggigt va. Att då får både gården och personen. Så då borde de ha haft ett ID för personens eller någonting va. På något sätt känner jag. Eller så är det jag som tänker fel. Och här har vi kopplat även då till Svensk porträttarkiv. Och de har ju också gjort fel då. Om man ska vara gnällig. Då har de gjort så att de har ett ID per bild. Vilket är perfekt. Och som vi har nu ett bild. ID i vilket data kan jag slå på den här. Och sen kan jag ta upp Svensk porträttarkiv. Och så kan jag gå åt deras. Nu kommer jag inte ihåg vilket av de här är. Men vi är ju på den som heter YQ. Jag tror det är tvåan. YQ den. Ja. Att då kommer jag till deras API. Det är där det börjar bli intressant. Det är så här man måste börja hoppa. Sen skulle ju även de här vara klickbara. Men det är ju jätte positivt att man kan slå. De håller inte reda på oss. Men vad de gör som ett snyggt mönster, det är att de lägger in det här. Sen kör de, nu var det väl ingen text här. Biotext kanske. Porträttuppgifter. Source. Ja, nej, men de lägger in det här, och så kan man se när man redigerar på gubben då. Så att om vi tar och dubblerar den, puff, och sen så kan man gå tillbaka till den här gubben då. Nu är jag inte inloggad, jag kommer knappt ihåg hur jag loggar in på det här. Men då kan man alltså se vem som har varit inne och loggat, och man kan även se om, för de kör lite machine learning också. Jag tror det är Google man kan köra. Och då uppdaterar de, så det finns en viss historik. Så det är ju jättesnyggt. Så, och så slår jag return, och då är jag väl inloggad, hoppas jag. Japp. Död 1860, vi lägger till det då. Eller vi bara... Nu godkänner jag de här som är här. Så nu blir det liksom tjockadunk här. Och då borde det vara så att herr Braun här får en... Om jag går ut och hämtar honom så... Automatavläst. Magnus Elje. Så då får vi ett ID att jag gjorde första namnet. Jag gjorde... Willem August. Jag gjorde födelsedatum. Jag gjorde online text och så vidare. Nu var det alldeles för långt. Ja,